Wow. Kolla. Misslyckad. Alltså min inre dirigent har vaknat till liv. Jag är ämnad för scenen. Det är du ju inte. Du vet att jag är ämnad för scenen. Absolut inte. Alltså med tanke på din musikalitet. Du tänker att du ska bli dirigent. Jag är dirigent. Ska jag hjälpa farbror? Snyggt. Var det chevaleresque tycker du? Jag sa det var så man skulle göra. Du hör ju uppenbarligen någonting i sextakt. Vivaldi. Och hur skulle det se ut om det var någonting i fyrtakt? Dun, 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 dun. Nej, det var tretakt. Det är också tretakt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Men alltså det här, det skulle ju bli... din orkester skulle bli helt galen om det bara var så där. Och för det första så är det ju så att du kan ju inte dirigera publiken. Tanken är att du ska dirigera dit. Men jag vill ju att de ska se Dina mig. musiker sitter där. Jo, men de kommer ju se din rygg och sen så efter föreställningen så får du... Tackar. Men det är så långt efter föreställningen. Jag skulle vilja... Men sen ska du tänka på att ettorna i takten går ju neråt med händerna. Okej. Så 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Och nu det där låter mer som sextakt så då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Varför är det så fort du ska försöka lära mig någonting så måste jag lyssna, men du lyssnar inte överhuvudtaget. Ja, men jag kan ju det här. Va? Jag pratar om den inre dirigenten. Du tror inte på riktigt att jag skulle kunna ställa mig här och bara Okej, men jag sätter mig här. Ja, gör det. Kör nu då. Så får du dirigera mig. Ja. Då vill jag först veta, vad är det för taktart? Tretakt. Tretakt? Ja. Okej. Då kör vi. Maestro. Dun, dun, dun. Nej, men du måste ju upp för att sen gå ner på ettan. Ja, just det. Så men du måste ju upp och sen... Eller vad Jag du gick vill ju göra. upp. Titta på mig då. Okej. Du gör ju inte som jag säger. Titta på mig. Okej, förlåt. Ja, titta nu. Och så skruvar vi upp tempot. Titta på mig. Hallå? Det var väl inte så svårt? Nej, det var fint. Gick det inte bra? Jo, jag tyckte det gick jättebra, men du kan ju inte bara peka på varje slag. Varför inte det? Nej, men då vet man ju inte var i takten man är. Nej. Så om jag som pianist skulle då liksom bara se ditt pek, Ja, hur blir det då? då hade jag kunnat vara precis vad som helst. Ja, men det är deras uppgift att Men hålla jag där på. gillar ändå att du niger för varje etta i alla fall. Ja. Hopp, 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 hopp. Är jag redo nu eller? Ja, kör en gång till då. Öka! Kolla, jag kan också anpassa mig. Där ser du. Där ser du. Det är första gången i livet du anpassar dig efter allt. Nej, nu är jag redo för det här. Okej, men kör du föreställningen då? Ja.